Det luktade rök. Gammalt, instängt. Det luktade pensionär. Men det var ändå mysigt på något sätt. Jag snackar om min morfars brors lägenhet. Ute i Mölndal någonstans tror jag den låg. Där var jag någon gång med min morsa och farsa. Och även mormor och morfar på besök. Han var ensam, Leif. Ingen familj, hade bara sina två bröder. Men var det något Leif hade så var det kärleken till idrott. Och särligen en viss idrott som var fotboll. Fotboll, fotboll, fotboll. Leif levde för Blåvitt. Han samlade på pipor, minns jag. Han hade 1 miljard pipor hemma. Leif Lagervall. Han hade hyllorna fulla av böcker. Böcker, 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 pipor. Och det var skitigt och lortigt. Och det luktade rök, gammalt, instängt, pensionär. Men det var Leif. Hans liv kretsade kring idrotten. Var man där på vintern så var det någon skidtävling på gång. Eller så var det upplagt för engelska ligan och tips extra på eftermiddagen. Men allt som oftast så var det alltid blåvitt, blåvitt, blåvitt. Det var snack. Senaste matchen, hur hade det gått? Vad kunde man klaga på? Vad kunde man hylla? Och så vidare. Jag var inte gammal när jag var där. Leif gick bort. Jag minns inte hur gammal jag var. Han dog när jag var liten grabb. Men de minnena jag har från denna rökiga, gamla, insängda lägenhet som luktade pensionär. Alltså jag var kanske 10, 8, 7 år. Jag vet inte, något sånt. Och då är vi inne i slutet av 80-talet. Början av 90-talet någonting. Så gammal börjar jag bli. Jag har passerat 30. Det är helt sjukt. Jag som är så ung, herregud. Hur som helst, det jag vill komma till är att det var mitt första möte med det här blåvita. IFK Göteborg, det stora, de som var bäst. De som var fotboll på något sätt. Alla höll mig på blåvitt. Det var en uppfattning jag fick. Alltså jag blev liksom infödd med att tycka om blåvitt. Leif då, han spred sina vibbar, blåvita vibbar. Med att ha lägenheten med mycket blåvita prylar runt omkring helt enkelt. Sen var det min morfar givetvis. Som jag hängde med mer än Leif. Men jag minns bara Leifs levande på något sätt. Det har etsat sig fast lite. Att han var en sån här riktig urblåvitare. Som levt med i 70-80-talet. 60-50-talet. Och hur som helst. Han har sett det mesta. Men min morfar då, han var riktigt som blåvit gubbe också. Hade ju en sån här liten blåvit gubbe som var fast klistrad på fönsterrutan i den gamla Saben eller vad det var. Och han hade sån här rekordmagasinet tidningar hemma med massa gamla klipp från storspelare. Det var ju sånt han visade mig liksom. Och vi snackade och det var liksom... Ja, jag spelade fotboll med honom och morfar lärde mig det här med tummarna bakom bollen och allting. Och jag är inte gammal när jag... De här minnena jag har från morfar. Vad var jag? Som jag sa förut, 7, 8, 9 kanske. Kanske yngre. Men det är ändå goda minnen. Kom in i det här blåvita helt enkelt. Jag lärde mig det. Att nej, du ska hålla på blåvitt. Det var inget påtryckningar. Det var bara så. Jag föddes in som blåvitt. Farsan höll på blåvitt och så med. Men det var... Pappa var allvetare. Jag måste säga. Han hade spelat hockey. Och inte direkt spelat fotboll. Sådär. Och morsan har spelat handboll. Och... Men det blev ju mycket idrott i min uppväxt. Syrran spelade fotboll. Ute i Torslanda. Och jag började spela fotboll. Och blåvitt liksom. När man växte upp som grabb där på 90-talet. Ja, vad var det man tittade på? Jo, det var ju Blåvitts matcher i Champions League och så vidare när man växte upp där. Det var ju det största. Jag starka minnen från när man var på Nya Ullevi och hörde den här Champions League-hymnen där och flaggan, den runda med stjärnorna rörde sig i mitten när bollkallarna stod runt omkring och viftade med den till den här låten.
The Champions League. The Champions. Ja, ni vet hur den går. Satan, vilken gåshud. Och jag menar, det var ju drömmen, kanske utopi någon gång. Oh, tänk att få spela i blåvitt alltså. Det var ju stort. Tänkte inte mer på det. Jag spelar vidare, jag spelar fotboll, jag spelar handboll. Man växte liksom upp. Och allt detta skedde ute i Torslanda. Där jag växte upp. Och detta var slutet av 80-talet, 90-talet. Jag var inte så jäkla gammal. Men drömmen fanns där. Tänk att någon gång få spela i blåvitt. Det ni lyssnar på är Jan Alvbåge. Nuvarande målvakt i IFK Göteborg. En av grabbarna som tillhör blåvita A-truppen 2013. Det är få förunnat. Jag är jäkligt stolt. Jag kör min första låt här. Och den är ifrån 1990. Du som levde då känner säkert igen den. Och spelade du fotboll och hade fotbollsintresse i synnerhet runt 90-talet, så känner du garanterat igen den. Den heter Un Estate Italiana med Gianna Nannini och Edoardo Bennato. Lyssna och njut. Det här är kärlek. Det här är Italien. Forse non sarà una canzone a cambiare le regole del gioco, ma voglio viverla così questa avventura, senza frontiere, con il cuore in gola. En låt. Jag älskar den. Faktum är att i år har det blivit en grej att jag kör den inför matcherna faktiskt i hörlurarna. Jag tycker den är så härlig för jag ser hela min uppväxt liksom framför mig när jag hör den. Det var ju 1990 och Italien var ju liksom landet man skulle spela i. Jag växte upp där och Milan var ju laget som gällde liksom på 90-talet och de var ju störst liksom. Schullit, Rijkaard, Van Basten liksom. Sika hjältar. Sen målet där, Sebastiano Rossi. Baresi mittback. Ah, en ung Maldini. Costa Curta. Ah, det är fint, det är vackert. Det är härligt. Och dessa spelarna etsar ju sig fast. Man vill ju liksom, man drömde, man spelade, man lirade på grusplan hemma och vid gräsmattan vid radhuset och man var ju de här gubbarna. Nej, jag är... Nu är det Rossi som står. Jag är Ravelli. Ja, vem är du? Ja, det är Van Basten. Ska skjuta straff. Ja, det är så det ska vara. Det är underbart. Och just förebilden för en ung spelare överhuvudtaget. Det är ju det du ska ha. Det är så viktigt att se och lära. Sträva efter och försöka bli som dem. Titta, han gör så, han gör si. Jag vill ju likadant, jag vill bli lika bra. Kommer man inte ens... Hälften så långt så har det ändå blivit, ja, kommit en bit på vägen. Så nappade du upp lite där, du lärde något av den. Och det är lite så jag har jobbat hela mitt liv faktiskt. Än idag så tittar jag och lär mig av andra keeprar och försöker insupa deras saker och bilda det till mitt egna. Men jag har alltid haft en försmak för de här just sydeuropeiska målvakterna. Jag har aldrig direkt haft någon engelsk målvakt som... förebild. Några tyskar har det väl varit. Det har funnits sköna profiler där. Men jag har aldrig gillat dem egentligen sådär mycket som Lehmann och Kahn och sådana gubbar. Det har inte varit sådana jag egentligen vill att eftersträva. Och framförallt ingen engelsman. Siemen. Nej, det var inte min grej liksom. Jag gillat han. Han gjorde sköna grejer. Det var en jäkla profil. Det får man ge honom.
Men det är några man har tittat på. Så har det ju varit de här italienska. Eller brassan. Taffarel. Gianluca Pagliuca. Ja, det finns många olika som har växt upp med det. Sebastiano Rossi, han stod i Milan. Han var mest lång och gänglig och gjorde några räddningar ibland. Men det är många sån jätteförebild. Spanjorer man växte upp där, de var inte så bra på den tiden som det är nu. Men det fanns en kille där som hette Zubizarreta. Han var skön, men hade alltid tungt i landslaget. Det var ingen Casillas direkt som bar laget på sina axlar i turneringen, utan Zubizarreta fick mest gå ifrån de stora turneringarna med lite hängande huvud och sådär, istället för Casillas som alltid har gått ifrån varenda stor turnering med bröstet upp och med en trofé i sin hand. Men som sagt, man satt ju där på läktaren under Champions League-eran här i Sverige och tittade på Blåvitt, som sagt. Och det var underbart att se dem i Champions League. Och jag hade ju med mig det där hela vägen. Och man drömde ju att tänka att någon gång igen få göra detta. Att få... jag tänkte egentligen inte så förresten. Det var liksom... Det finns inte, det var för stort. Champions League. Men jag vet inte. Drömma ska man ju. Man ska aldrig sluta drömma. Hur gammal du än blir. Så jag fortsätter göra det. Jag gör det helt enkelt. Men om man lämnar ungdomen lite där. Nu har jag bara babblat på egentligen om uppväxten. Jag var inne på lite hur man började bli blåvit färgad som grabb. Jag nämnde min morfar som har betytt mycket för mig där. Och även min morfars bror som mer var en sån här riktig ensamstående blåvit nörd. Så sen att jag kom in i en aktiv familj där, liksom att syrra spela och morsan och farsan och håller på med idrott och allting. Jag vinner lite på det. Men som sagt, sen när man växte upp där, var det fotboll man skulle hålla på med eller vad var det egentligen? Jag höll på med handboll med, jag var inte så jäkla dålig där. Och vad skulle jag välja? Det var svårt. Det var svårt att välja faktiskt. Men eller vad ska jag säga, fotbollen låg alltid längre fram, ett och ett halvt år längre fram än handbollen. Jag menar det när jag kom upp i åren till 14-15 och det blev uttagningar i distriktslag och stadslag och till slut landslag och sådana grejer. Då låg ju fotbollen alltid ett år före det. Så när man fortfarande var med i distriktslag i handboll så hade man redan kommit med i pojklandslag och sånt i fotboll. Och då kände man ju att jag är med i landslaget i fotboll och stadslaget i handboll. Men då kanske man ska satsa på fotbollen då eftersom att man kanske har störst chans att bli bra där liksom. Men samtidigt gillade jag handbollen nästan mer. Det var så jäkla rolig idrott att hålla på med. Men det blev fotbollen. Jag valde den. Sen har det rullat på. Jag ska inte gå in på min karriär i helhet. Det finns mycket att snacka om där kanske. Egentligen inte så mycket. Vad har jag egentligen varit med om hittills? Inga stora titlar så där. Cup-titeln vi tog här nu i våras är ju min första. Men man har tagit lite på i ungdomsåren. Vi vann ju SM där med distriktslaget. Där var ju Tobbe med, Hussein. Kim Källström och andra goa killar var med. Där vi slog Stockholm i finalen när man var 15 bast. På Trängen i Örebro gick finalen, minns jag. BK Forward samma plan. Då slog vi Stockholm där med Ishizaki och Bojan Djordjic och sådana gubbar i laget. 4-1 tror jag finalen blev. Tobbe på den tiden var ju jävligt duktig. Framförallt inomhus var han sjukt bra. Det är kul ändå att spela med han nu när man ändå växte upp med honom. Och hans farsa bodde ju i Torslanda ett tag. Ja, ni vet han, Glenn, du vet. Så Tobbe har hängt med hela, inte livet, men en del i uppväxten. Och det är extra kul att spela med han nu egentligen faktiskt. Så är det. Men hur som helst, så när vi vann den här titeln där, det var ju glädje. Och man tänkte ju att det vore kul att fortsätta att vinna. Och ja, kamma hem lite titlar. Men som sagt, det tog en 15 år till, 16 år eller någonting. Sen tog man en till då, cupguldet. Och det var jättekul.
Eller jag tog någon SM-titel med Frölunda. Junior allsvenskan där. Vi vann SM där någonting. Då var jag nog lite äldre än 15 i alla fall. Typ 17 någonting. Ja, som ni förstår där så lämnade jag det i Torslanda då och gick till Västra Frölunda. Och då snackar vi 99-2000, alltså 13 år sedan. Shit, tiden går fort, tänker ni. Och det tänker inte ni kanske, men jag tänker det. Vad fan har hänt? Vad har åren tagit vägen? Nu låter man som någon gammal pensionär när man börjar babbla på det viset. Men jag debuterade i Allsvenskan år 2000 helt enkelt. Det var det året det var 5 allsvenska lag från Göteborg i... Ja. Vad sa jag? Jag menade det att det var 5 Göteborgslag i Allsvenskan. Så ska det vara. Och det var ju 5 för mycket egentligen. Eller, inte 5 för mycket, men i alla fall 3. Eller ja, 2. Ja, 3 för mycket kanske. Och vi åkte ut från den där och guys. Vi ryckte ut så året efter där. Så var det väl 3 lag kvar, hur som helst. Men det var ändå ett jäkligt lärorikt år för mig. Första året på elitnivå. Jag kom från Torslanda. Hade knappt varit med i A-truppen, A-laget där. Men jag var en talang helt enkelt. Supertalang, jag vet inte, men... målvaktsmässigt var jag en talang. Jag stack till Frölunda i alla fall. Jag fick göra 12 matcher redan första året som 17-åring. Och där hade jag Dime Jankulovski som första målvakt. Fan vad bra han var, Dime. Satan vad bra han var de åren. 98, 99, 2000 började han få bli skador och allting. Jävligt synd. Att han blev skadad och så menar jag. Men samtidigt för min del så fick jag ju speltid och så. Men jag gillade Dime. Han var en jäkla skön person. En vinnare. Lite för mycket ibland. Helvete var han gnällde när man vann något smålagsspel eller någonting. Men han vann själv. Jävla var han hånar då. Sjukt var han hånar. Men jag gillade det. Jargongen i Frölunda var underbar. Jag var ung, kom upp. Man lyssnade på de här äldre gubbarna. Och man... ja, det var helt underbart. De 3 åren jag hade i Frölunda är väl fortfarande egentligen kanske de roligaste åren i min fotbollskarriär. Mest det för att... man var ju i sena tonåren. Det vet när ni själva, ni som har varit där eller kanske kommer dit. Ja, ni som kommer dit har ju något verkligen att se fram emot. Och ni som har varit där minns det säkert med ett leende. Det hände ju så mycket i ens liv. Det var, man skulle börja gymnasiet eller man gick gymnasiet. Och man lämnade högstadiet. Och ja, allt möjligt hände ju i livet. Ja, tjejer, ja visst. Det fanns väl någon sån. Men det var mest idrott för mig. Men det var mycket så här spännande saker som hände i livet. Och för min del då, att få bo hemma. Och man tänkte på ingen, ja, man hade inga bekymmer liksom. Ja, bekymren var väl att lämna in något prov man hade i skolan och sådär kanske. Men ja, hur som helst så bodde man hemma och spela på allsvensk nivå. Det var ju helt underbart. Men Frölunda, vilken underbar förening det var. Familjär men samtidigt bra. Ah, satan vad härlig förening. Ja, jag kan inte... nog snacka gott om Västra Frölunda. Och nu fattar ni hur gammal jag är när jag spelade med Berkerots farsa, vet du. Robban Bengtsson som han hette då. Nu fattar ni ju själva. Berka idag som spelade i BP och som jag spelade med i Blåvitt då. Hans farsa spelade jag med. Jag kommer ihåg... lille Berka, det var när han var med på träningarna som 10, vad var han, 11 år kanske då, och stod och sköt på mig efter träningarna och sånt. Ja, herregud. Kul. Roliga minnen. Och idag spelar han i Allsvenskan och jag också. Ja, men det är lite skoj. Så, nej, jag kan inte nog hylla Västra Frölunda. Tråkigt att de har halkat ner så mycket nu, men det är förståeligt i och med att ekonomin är som den är. Halkar man ur elitnivån och tappar de här tipslitbidragen och allting och ja... och konkurrensen blir så hög, de andra föreningarna tar efter och satsar på egna talanger. Och till slut finns det inga talanger som egentligen att plocka för Frölunda. De var ju först med det att satsa på unga killar och tog från lägre nivå från division 2 och 3 och så och gjorde de till allsvenska spelare. Numera måste ju alla klubbar göra på det sättet. Så de var fan pionjärer på det sättet, Västra Frölunda. Tobio Nilsson, den gamla legenden, satt jag och förhandlade med där. När jag skulle skriva på slutet av, det var sen höst, vinter 1999. Torbjörn, kommer du vara kvar? Det är viktigt för mig, Torbjörn, att du är kvar som huvudtränare i Västra Frölunda. John, inga problem. Klart att jag ska fortsätta som tränare i... så pratade vi lite Torbjörn förresten, han var mer lugn sådär. Ja, jag ska vara kvar nästa år.
jag ska vara kvar. Och han är ju lugn i rösten som jag sa alldeles nyss. Jag kommer med all sannolikhet vara kvar nästa år. Och Bertil Christiansson satt ju där också. Det är underbart, Alvåge. Herregud vad gött. Bla, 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 bla. Men jag skrev på och några dagar efter jag skrev på så hoppar Torbjörn av. Så är det. Men då kom det nya tränare. Men det var lite speciellt. Det hade varit kul att ha haft Torbjörn på klubbnivå. Så i fotboll. Bertil, sicken legend. Nej, jag är rörd och stolt att man har fått träffat på sådana föreningsmänniskor under sin karriär. Bertil Christiansson. Fantastiskt. Sicken människa. Ja, det måste ju vara extra synd för han att kunna se sin förening Frölunda utvecklas på det negativa sätt som det har blivit de sista åren. Men så är det. Det är fotboll. Jag ska inte snacka så mycket mer med Frölunda egentligen. Jag halkar bara in på det. Jag hade några punkter där, men som sagt, jag har babblat på en del om dem. Och alla ni blåvet, jag känner väl till Mats Persson. Han hade ju som sportchef där i Frölunda. Men jag måste säga det ändå att Mats var, eller är, en riktigt härlig person. Träffar jag han idag, det är bara glada miner liksom. Han är helt underbar. Jag led med han när det hände. Med hennes skattehärva som dök upp. Det var ju Mats som värvade mig till Blåvitt 05. John skulle inte komma hit nu. Nu är du väl redo? Ja, det var jag nog. Jag hade tackat nej till Blåvitt 2 gånger innan. När jag dels lämnade Torslanda till Frölunda och sen när jag lämnade Frölunda för Örebro. Så åkte Örebro ner på grund av ekonomin där 2004. Så till säsongen 05 så vad fan ska jag göra nu tänkte jag. Så hörde Mats av sig. Och jag tänkte ju inte mer på det. Jag valde ju bara med hjärta, ingen hjärna överhuvudtaget. Så jag bara skrev på och snackade med Mats och inga problem så jag kollade knappt på lönen. Så sett. Utan vi kör liksom. Så har jag pratat ett ord med huvudtränaren. Arne Erlandsen. Men jag är inte bitter för det, att jag inte fick spela eller någonting 05. Folk kanske trodde fan att han tjurade och stack iväg till Danmark och bla bla bla. Det blev som det blev, bara fotbollen är så. Jag har inget agg mot någon där att det var på det sättet. Bengan var ju sjukt fantastiskt, ruggigt bäst då liksom. Och Arne, säga vad man vill om han, jag har inga problem så. Han var speciell, det finns mycket man kan säga om han. Men det gör jag inte här. Jag fick bara inte spela, så är det ibland. Men Mats som sagt som värvar mig. Jag när jag ändå har tillfället i akt och har micken framför mig här så säger jag bara det att fan, det är en jävla god gubbe helt enkelt. Riktigt god gubbe. Jag tänkte köra nästa låt här då. Jag hade kunnat babbla på mer här. Det är ju en tendens som i min personlighet så är det någon intervju eller som nu när jag bara har en mick framför mig då. Det börjar rulla på då. Så nästa låt är från ett band som jag lärde känna under min tid i Örebro. Faktiskt lära känna. Ett av Sveriges största punk/rock eller skateband eller vad fan man nu ska kalla dem. Men de är jävligt bra, tycker jag. Och jag är riktigt mallig, eller vad ska man säga, att jag lärde känna gubbarna i bandet där. Och jag tänker på Millencolin. Vi kör en låt här som de gör för en gångs skull på svenska. Jag gillar den. Här kommer Millencolin med låten E20 Norr. Kommer de namnen ifrån? Det är ju inte så vanligt. Mercedes, Logan, Mille Valentina. Vad håller han på med? Ska de inte heta Staffan, Bengt och Christer? Liksom vanliga namn.
Nej, jag kan berätta lite här då. I och med att jag har micken framför mig här så kan jag väl säga så att jag såg en dokumentär. Om vi nu snackar med min yngsta dotter, Millie Valentina. Om vi börjar med henne, vi går nerifrån. Såg en dokumentär, sån här HBO 24/7 dokumentär om Oscar De La Hoya mot Floyd Mayweather Jr. Har ni inte sett den dokumentären så måste ni göra det. Så sjukt bra. Man snackar ofta om de här 24/7 NHL Winter Classic dokumentärerna. Och den här är klass med det. Fast nu är det boxning då. Man får följa de här två boxarna inför deras fight. Så sjukt bra. Sjukt bra, sjukt bra. Se den. Där hette i alla fall De La Hoyas fru, Millie. Jag tyckte bara, vilket härligt namn. Lisa, vad säger du om det? Jo, det funkar bra, tyckte hon. Sen var det någon eftertext efter någon annan film. Jag minns inte vilken det var. Så stod det någon sån här, ja, det kom ju upp massa namn då. Producer, co-producer och bla bla bla. Stuntman och så vidare. Kom ju, rullade ju på skärmen. Så stod det Valentina där. Bara, hej Lisa, vad säger du om det? Oh, ah, nej, det kan vi lägga på minnet. Och så sen kokade min fru ihop dessa två. Då. Vad säger du om Millie Valentina? Så där har ni ett namn. Det andra namnet då, om vi går underifrån och uppåt. Mitt mellanbarn, min son, min enda son, Logan, min superhjälte. I love you, Logan. Och var kom det namnet ifrån? Du som hänger med i filmvärlden kanske vet att X-Men har ju en superhjälte där som heter Wolverine. Och han har ett alias eller ett namn där som är Logan. Egentligen heter han väl enligt de här Marvel Comics, alltså serietidningarna, så heter han väl egentligen James Howlett, vad jag minns. Eller Jim Logan, eller John Logan. Massa olika alias har han i alla fall i serietidningarna. Men det var via filmerna jag fick upp ögonen för det här namnet. Och fan vad coolt namn, tänkte jag. Logan, det kan få man lägga på minnet. Sen fick man en son och vi hade en lista på massa olika namn, så bollade vi det fram och tillbaka och så fick det bli Logan. Och det är inte efter Johnny Logan då, den gamle musiken. Men nej, så det är efter en superhjälte. Alltid från filmens värld. Helt enkelt. För det är även den det tredje namnet som vi är inne på. Mercedes, som min dotter heter. Min andra dotter, mitt äldsta barn. Hon heter Mercedes för att jag såg filmen Greven av Monte Cristo. Och i Greven av Monte Cristo så är ju huvudpersonens, alltså själva grevens stora kärlek i boken eller filmen. Jag refererar mest till filmen eftersom jag inte har läst Alex Dumas bok, utan jag har bara sett filmen med Jim Caviezel som är fantastisk. Där hette ju hon Mercedes. Ja, så från filmens värld är alla mina barns namn ifrån. Så är det. Och vi kan väl sakta men säkert glida in på det ämnet som jag brinner för. Om vi nu lämnar fotboll och såna grejer. Låten ni hörde här var den helt fantastiska
fina låten som heter Now We Are Free ifrån filmen Gladiator. Lisa Gerrard tror hon heter, som sjunger på det här konstiga, härliga, underbara språket. Vad det nu är hon säger. Men visst är det underbart. Och det är väl en av de bättre filmerna som någonsin gjorts egentligen. Det är ju en helt sagolik film. Därför tog jag den låten här. Jag var på bio häromdagen och såg nya Stålmannen. Man of Steel. Tyvärr blev jag besviken. Som ni märker så har jag lämnat fotbollssnacket här nu. Nu är det något helt annat. Nu snackar vi film. Du. Albåge. Goes crazy. Nu kan vad som helst hända. Nej, så är det inte. Jag har direkt manus. Jag kör efter några stödpunkter. Och nu är jag ute utanför de här punkterna. Så vad fan ska jag säga nu? Nej, jo, helt enkelt. Jag såg Superman, Man of Steel häromdagen. Och allt var ju uppbyggt för något fantastiskt. Zack Snyder. Watchmen. 300 har han gjort. Sjukt grymma filmer. Christopher Nolan. Co-producer. Denna gud som har gett oss Batman-filmerna med Christian Bale. Så allt var ju uppdukat för något sagolikt. Jag sjunkte mig ner i soffan där på VIP-salongen på Bergakungen och bara wow. Motherfucker, nu blir det film här. Drog den igång, började bra. Och filmen var bra, alltså den, jag måste säga, den var helt okej. Men det var någonting när filmen var färdig. Vad var det? Det var inte den här gåshuden jag fick när jag såg Superman när jag var liten där med Christopher Reeve. Satan, de har tagit bort ledmotivet helt och hållet. Jag förstår ju, alltså 30 år senare eller vad det är mer än det, så måste de ju förnya och de tar bort det. Jag kan köpa det, visst, men vad skulle hända om Darth Vader får bort sin signaturmelodi liksom? Ska Darth Vader komma in till... Alltså, aha, nej, det funkar ju liksom inte. Eller Indiana Jones, tar de bort... Ja, ni förstår vad jag menar. Så där var väl det största felet, tycker jag. De kunde haft med en ny version av den gamla Superman-hymnen, tycker jag. Sen var det lite andra grejer som bara var lame. Sorry, Zack Snyder. Du får en stabil trea bara för Man of Steel. Och jag hade hoppat på en gyllene femma. Åh. Men när gåshuden uteblev, så får det bli så. Faktum är att jag får fortfarande gåshud av att se de gamla Superman-filmerna från typ 78. 80 kom väl om, Superman 1 och 2. Med Christopher Reeve. Denna skådis som tragiskt nog ramlade av en häst och blev rullstolsbunden och sen dog. Usch vad hemskt. Men alltså, jag är allätare. Jag ser det mesta. Jag kan se en tung drama. Men framförallt gillar jag lättsamma komedier, egentligen. Det är sådana filmer man kan sätta på om och om igen. Jag gillar humorn där med Vince Vaughn, Owen Wilson, Will Ferrell. Ben Stiller, visst. Ja, jo, till viss del. Typ Solander-humorn, det är min. För där är ju trots allt Will Ferrell med. Fan vad rolig han är, jag måste bara säga det. Nu svor jag igen här, förlåt alla kids som lyssnar. Hans filmer, som till exempel Old School, han dyker även upp i Wedding Crashers. Mom, Meatloaf. Ja, ni vet. Med flera. Anchorman. Ja, alla de där. Blades of Glory och så vidare. Nej, det är väl favoritskådisen när jag ska säga någon. Jag tycker han är skitrolig. Sen har han en svensk fru. Det är lite halvkul. Kristianstad eller någonting, jag vet inte var hon är ifrån. Någon gång skulle man bara stakat hennes föräldrahus eller något och fått något signerat liksom. Faktum är att jag har en cool tavla inramad med Talladega Nights. Du vet, Ricky Bobby. If you ain't first, you're last. Jag har en tavla. Den skulle jag vilja ha signerad av Will Ferrell. Så är det någon där ute som känner Will och som bara känner att jag känner en kille här som heter Albåge. John, han har en tavla med Ricky Bobby på. Jag skulle vilja ha den signerad. Så säg till då, så kommer jag springa med den dit, vart det nu än är i världen. Han är en hjälte. Så jag ser väldigt mycket fram emot Anchorman 2 som ska komma under detta kalenderår. Sjukt kul. Ron Burgundy.
We miss you. Snart är du tillbaks. Sjukt kul, sjukt kul. Och när jag nu är inne på film så kan jag snacka om svensk film. Svensk film, ja. Det har genom åren varit inte så bra, kan jag tycka. Det har ju bara varit Hollywood som gäller. Alltså, svensk film håller ju liksom inte. Det har dykt upp någon bra film hit och dit, men så här Beck, massproduktionen, liksom Beck eller Wallander och så, nej, det är ju inte kvalitet riktigt. Det finns ju andra filmer med om man går tillbaka som har varit rätt dåliga. Typ den här jättesatsningen Hotet kom ju något år. Katastrof! Alltså jag blir irriterad hur vissa svenska regissörer ens kan få bidrag från Filminstitutet och göra filmer. Jag blir riktigt uppresäkt irriterad. Men jag menar de sista åren här. 1-2 åren så börjar det hända något. Det börjar komma ut svenska skådespelare i Hollywood. Jag är med regissör. Daniel Espinosa, han som gjorde Snabba Cash 1, kom ju till Hollywood och gjorde Safe House. Bland annat. Och han har väl något nytt projekt på gång med. Men det är kul där. Det är inte bara liksom, vi är inte bara kända för Greta Garbo eller Britt Ekland eller vad hon nu heter. Britt Ekland förresten, vad fan gjorde hon? Var det inte en operasångerska? Hur som helst. Det är inte bara Garbo eller fantastiska Peter Stormare eller pappa Skarsgård, utan nu kommer ju Alexander, Joel Kinnaman, Forrest Fares dök upp i Zero Dark Thirty bland annat. Sen också Noomi Rapace som var jävligt bra i Prometheus som var förra året. Mindre bra kanske i Sherlock Holmes 2, men hur som helst, Prometheus var ju grym och nu har ju massa roller på gång. Sen Ola Rapace, ja, han dök upp i första scenen i Skyfall, Bond-filmen där, gjorde det jävligt bra utan att säga ett ord. Så sen kommer det ju många andra också, men det är ju bara senaste året här och det är riktigt kul. Riktigt roligt. Men en sån massproduktion som jag nästan måste hylla, det är ju de här Johan Falk-filmerna egentligen. Kanske någon tycker om, men det är ju dålig kvalitet och allting. Nej, jag tycker fan det är skitbra. Skitbra filmer, herregud. Framförallt vill jag hylla han, vad heter han? Seth Rydell, han som spelar Seth Rydell. Jens Hultén eller något tror jag han heter, om jag fuskar lite. Så jag har tagit reda på det, jag tror han heter Jens Hultén. Han som spelar Seth Rydell, fan vad god han är. Sicken karaktär, sicken skådespelare. Wow, du är en stor favorit, jag är ett stort fan. Shit vad cool du är. Men sen tycker jag det är roligt att det verkar komma bra svenska filmer här framigenom. Jag tänker på hösten och närmsta tiden. Som skådis då, Kinnaman kommer ju med Robocop nästa år. En ny produktion av Robocop som jag tyckte var sjukt grym när den kom där. När var det? Början av 90-talet eller slutet av 80-talet. Robocop 1 och 2 och så. Fan vad coolt. Nu kommer en ny produktion då med svensk huvudrollsinnehavare. Wow, Joel Kinnaman. Coolt som satan. Men jag menar det att vi kommer ha under hösten lite spännande filmer. Snart kommer Håkan-filmen. Känn ingen sorg. Kan bli sevärt. Kommer filmen om Monica Zetterlund som jag tror ändå är rolig att se. Eller rolig. Jag tror det kommer bli en bra film i och med att sådana biografier är väldigt intressanta. Snabba Cash 3, Livet Deluxe där. Avslutningen på den här trilogin. Med Joel Kinnaman i huvudrollen där. Jag ser väldigt mycket fram emot den. För jag tycker faktiskt både ettan och tvåan har varit riktigt bra. Även om vissa klagar på tvåan så tror jag den kommer knyta ihop detta, den här trilogin bra liksom. Bra filmer helt enkelt. Sen drama här tror jag med Persbrandt som kommer vara bra till hösten i Mig äger ingen. När han spelar någon alkoholiserad pappa till någon ung dotter där som pappan är en hjälte men han är alkoholist och allting. Hur som helst så tror jag den filmen Mig äger ingen kommer bli bra. Sen ser man väldigt mycket fram emot Persbrandts roll i Hobbit 2 här. Som dyker upp till jul. Strax innan jul. Då ska ju Persbrandt dyka upp i Peter Jacksons Hobbit här. Som Beorn. Någon slags björnmänniska. Det låter ju helt sjukt coolt. Satan vad jag längtar till att se han dyka upp där i Peter Jackson-rullen. Herregud vad coolt. Den rollen kan bli det största som hänt i svensk filmhistoria. Så vänta bara och se. Sen kommer till jul också den här 100-åringen. Som baserar på den här mycket populära boken. 100-åringen som klev ut genom dörren och bla bla bla, vad det nu heter, eller ut genom fönstret och aldrig kom tillbaks, någonting heter den väl. Ni vet kanske vilken jag menar. Hur som helst har ju Felix Herngren, ni vet Solsidan, Skapan, Papi Raoul,
Han har ju köpt rättigheterna till boken, filmrättigheterna helt enkelt, och den filmen dyker upp till jul här. Blir väl svenska stora julfilmen. Säkert premiär på juldagen och så, med Robert Gustafsson i huvudrollen. Den kommer ändå bli spännande att se. Så jag menar det att jag tycker det är kul att svensk film är på gång och har mycket skådespelare och så. Det är roligt. Riktigt coolt. Riktigt coolt. Sen är det en rolig anekdot där när jag ändå var inne på Alexander Skarsgård sen, att jag faktiskt åkt taxi med han en gång efter en fotbollsgala. Om det var 2003, fotbollsgalan 2003 eller något som var i Skandinavien, så delade jag och han taxi med hon Sara Sommerfeld, tror jag det var. Och Skarsgård. Och jag och Lisa, min fru nu då. Vi delade taxi från Skandinavien till Avenyn. Shit, vad coolt. Nördigt, men ascoolt. Jag är ju lite starstruck på de här Hollywood-skådisarna, som sagt. Coolit, coolit. Yeah, yeah. Ja, nej men så lite snabbt bara kan man ju slänga ut i att man är ju en tv-serienörd. Shit. Vilka timmar man har lagt på det. Oj, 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 oj. 24. Smaka på det. Jack Bauer. He's the fucking king of the universe. Entourage. Wow, vad bra det är. Sicka träningsläge som man bara dansat förbi när man legat där med datan på bröstet och matat. Oj, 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 oj. Dexter. Uff. Bästa någonsin i princip. Eller tv-seriernas tv-serie, typ Sopranos. Oj. Det är också sjukt bra. Mafia. Oj, vilken genre. Även inom filmvärlden. Men om vi är inne på serier där så... Ah. Jag kan säga det sista. Den bästa av dem alla nästan. Eller det går att jämföra olika genrer. Det finns ju vampyrer, det finns komedier. Det finns, ja, som sagt, True Blood, Entourage, allt möjligt. Dexter, bla bla bla, med mera, med mera. Men Game of Thrones, jag skulle bara säga det. Wow, I'm a big fan. I'm a big fan. Really big fan. Jag har babblat på här i över 40 minuter. Och jag hade kunnat babbla lite till, men jag tycker det är onödigt. För jag tänker på er, ni ska orka detta också. Förlåt. Förlåt, säger jag, för att jag babblat på för mycket kanske. En sista sak jag kommer att tänka på. Bara nu så här spontant. Om jag inte hade spelat fotboll, vad hade du... Ja, kanske någon undrar. Någon fråga. Jan, vad om du inte hade spelat fotboll, vad hade du velat vara då? Bla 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 bla. Ja, rockstjärna eller Hollywoodskådis är väl det optimala svaret. Men är det något jag hade velat kunna, så är det bara att spela saxofon. Shit, vad coolt det är att kunna spela saxofon. Nu fick jag sagt det också. Helt onödigt. Var fan kom det ifrån egentligen? Det bara dök upp efter jag var inne och sörde lite om film. Sista låten här, som avslutar hela mitt sommarprat för bara ben. Först och främst vill jag säga att det har varit en ära att sitta här och snacka. Vissa kanske stängde av efter 30 sekunder. Andra kanske lyssnade en kvart. Någon kanske har hållit ut nu i alla de här 45 minuterna snart. Mm. Till er skulle jag bara vilja säga tack så mycket för att ni har lyssnat. Det är en stor ära att få sitta här. Det är en stor ära att överhuvudtaget få ha på sig den blåvita tröjan. Jag lever min dröm. Jag lever min dröm. Jag gör verkligen det. Sista låten heter så mycket som Ju mer de spottar, med Kapten Röd, ifrån den fantastiska skivan Fläcken som aldrig går bort. Och lite dolt budskap i den här låten här jag skickar med. Jag tänker på 2012. Det var ett pissår. Satan, vi kommer sjua igen. Den här nysatsningen gick ju åt helvete. Fy fan vad dåligt. Vem är den nya målvakten? Helvete vad kassan är. Till alla er som tvivlar, sätter jag nu på den här låten här på grammofonskivan. Kapten Röds fantastiska låt, Ju mer de spottar. Puss och kram från eran målvakt, IFK Göteborg, Jan Alboge. Ciao! Men det går så, håll hårt i din goda vän, för där ute finns det gott om ormar. Gå med dem som vill dig väl, även om dina fickor är tomma. Glöm dem som vill sänka dig, sudda bort bad-minded tjommar. Ju mera de spottar på mig, desto snabbare kommer jag blomma. Badadadeng, badadadeng, kaptenen vill inte ha någon guldgrävarvän. Badadadeng.
på sin tand.